Andra advent, söndag. Det har varit en händelserik vecka. Och tack och lov är du här, Malin Collin, som... Ja, du håller ju koll på allt som har hänt. Jag håller verkligen koll på allt. Har du några snackisar du har som tänkt lite på som du har sett under veckan? Ja, den absolut senaste här kanske ingen har missat. I fredags blev det klart att Mikael Persbrandt ska vara den som läser Tennyson gamla dikt på Skansen på nyårsafton. Ring, det är just det, hedersuppdrag. Ja, men det är det verkligen. Och SVT var väldigt glada och nöjda när de gick ut med den här nyheten. Någon som inte verkar lika nöjd var Mia Skäringer, som skrev på Instagram att hon tyckte att det här var som att ringa in det gamla och ut med det nya. Hon menar alltså i det här Instagram-inlägget att Micke Persbrandt var ett ganska dåligt val någonstans. Och det kan man tänka sig då baseras på det livet han har levt och hans självbiografi där han beskriver det livet. Och att efter MeToo och efter allt som har varit, att det kanske skulle vara fräschare att välja en kvinna till exempel. För att det har väl varit tre kvinnor sedan 1800-talet när det här började. Och detta ledde i sin tur att det blev enormt mycket krig i hennes kommentarsfält. Det var ju jättemånga. Det var kvinnor som stöttade henne. Det var kollegor som Helena Bergström och Eva Röse och andra namnkunniga. Men också mängder av kvinnor som inte är i offentligheten. Men så var det samtidigt då väldigt många män, och inte alla män, men väldigt många män, som tyckte att det här var helt fruktansvärt. Det hon gick ut med att anklaga henne för att vara avundsjuk och ville ha jobbet själv och sådär. Så det här pågick, och igår morse så skrev Mia Skäringer ett till inlägg där hon någonstans sammanfattade lite vad de här männen hade skrivit. Men vad kan man tänka sig? SVT har väl egentligen inte kommenterat någonting alls, men även om de har kommenterat så har de inte sagt någonting. Och Micke Persbrandt har vi inte hört någonting egentligen från sen dess heller, vilket han vill ha rätt i. Han är en skådespelare som har erbjudit sig ett jobb. Det är inte hans fel att han får såklart tacka ja till jobb han erbjuds. Men det tyder någonstans på ett väldigt polariserat debattklimat som vanligt, och att det finns väldigt mycket upprörda människor såklart. När man formulerar det på det här sättet som Mia Skäringer gör, ja, jag kan förstå hur hon ser det. Och man kan förstå alla sidor på olika sätt. Men det här pågår fortfarande, vi vet inte riktigt om det. Blir det någonting mer, om SVT kommer att säga någonting eller Persbrandt kommer att säga någonting? Mycket starka känslor. Verkligen. Därför.